Nåd och frid ifrån Herren Jesus Kristus. Ikväll så hade jag tänkt att jag skulle predika om välsignelse eller förbannelse. Och då tänker ni att nu har han väl gått vilse, pastorn. Men vi ska se vad Guds ord tar oss någonstans. Och jag ska börja i Romarbrevet och läsa ifrån 7:e kapitlet. Och vers nummer 4. Och det är ett allvarligt ämne. Välsignelse eller förbannelse. Och på de här verserna som jag nu ska belysa så åskådliggörs det ur ett annat ljus. Och i Romarbrevet 7 så står det från vers nummer 4 så här då. Så har också ni, mina bröder, genom Kristi kropp blivit dödade från lagen, så att ni tillhör en annan, honom som har uppstått ifrån de döda. Låt mig ta det här en gång till. Där står det alltså att genom Kristi kropp har vi blivit dödade ifrån lagen, så att vi ska tillhöra en annan, han som har uppstått. Och det är ju så här att Guds församling åskådliggörs ju vid en kvinna, vid en brud. Och då säger alltså Guds ord att antingen så ska man vara gift med lagen, eller så kan man vara gift med Jesus. Och om vi går till Jesus så står det att vi har dött bort ifrån lagen, så att vi ska tillhöra Jesus. Och läser vi hela vers nummer 4 så står det så här. För att vi ska tillhöra en annan, honom som har uppstått ifrån de döda, för att vi ska bära frukt åt Gud. Och det är väl precis vad en kvinna gör i en relation mellan en man och kvinna. Så skulle man väl kunna tänka sig att frukten som kvinnan bär är väl först och främst barn. Med andra ord så är våran relation, församlingens relation med Jesus Kristus, att vi ska bära fram nya kristna. Och så står det fortsättningsvis så här i vers nummer 5. Ty så länge vi behärskades av våra onda natur, var det de syndiga begären som väcktes till liv genom lagen, fortfarande verksam i våra lemmar, så att vi bar frukt åt döden. Och först så vill jag klargöra då, att det är lagen som väcker de syndiga begären i oss. Utan lagen så kan inte de syndiga begären väckas till liv. Och det var väl så här att när Mose gick upp på Sina i berg för att mottaga de 10 Guds budorden, så var väl folket fortfarande kvar nere vid bergets fot. Och då ställer jag frågan så här. När tror ni att tanken kom i deras sinnen att de skulle göra sig en guldkalv? Jag tror att tanken kom i samma stund som Gud skrev det första budordet, som är vadå? Du skall inga andra gudar hava jämte mig. Eller mig, som det står i 17 års översättning. När Gud skrev budordet så väcktes synden i människornas liv och de skapade guldkalven. Och här så står det alltså i Romarbrevet att om vi är i Jesus så bär vi frukt åt Gud. Men om vi behärskas av våra syndiga begär, med andra ord, om vi låter lagen påverka oss, så kommer vi att bära frukt åt döden. Och vi ska fortsätta i Galaterbrevet. Och jag ska läsa ifrån Galaterbrevets 1:a kapitel. Och det jag vill läsa till att börja med står bättre översatt i 1917 års översättning. Så därför så läser jag den 6:e versen i Galaterbrevets 1:a kapitel ifrån 1917 års översättning. Och då står det så här. Det förundrar mig att i så hastigt avfall från honom som har kallat er till att vara i Kristi nåd
och vända er till ett nytt evangelium. Och då behöver man förstå bakgrunden, hur det var där hos galaterna. Det var nämligen så här att Paulus hade varit och predikat för galaterna. De hade tagit emot Jesus Kristus, och sedan så reste Paulus vidare. Och när Paulus reste vidare så kom det judar till församlingen i Galatien. Och så säger dessa judar så här: för att ni ska vara heliga bröder och systrar så måste ni låta omskära er och uppfylla lagen i dess helhet. Och det där med omskärelse skulle jag inte vilja påstå sker i Guds församling. Men det är många röster idag som säger: för att vi ska helga oss, för att vi ska rena oss som Guds brud, så måste vi följa lagen. Och vad Paulus nu skriver till församlingen är: det förundrar mig att ni så hastigt avfaller ifrån honom som har kallat er, och lyssna nu, till att vara i Kristi nåd och vända er till ett nytt evangelium. Med andra ord så är det sanna evangeliumet att vara i Kristi nåd. Det är det sanna evangeliet. Och nu kommer den här förbannelsen som jag har talat om. Och nu fortsätter jag läsa i folkbibeln. Och då läser jag från vers nummer 7. Och då står det så här: fast det inte det finns något annat. Däremot är det några som skapar förvirring ibland er och vill förvränga Kristi evangelium. Men om det än vore vi själva eller en ängel från himmelen som predikade evangelium för er i strid med vad vi tidigare har predikat. Med andra ord, att vara i nåden i Jesus Kristus. Och lyssna nu, då står det så här i vers nummer 8. Så skall han då vara under förbannelse. Och så står det i vers nummer 9. Det vi redan har sagt, säger nu ännu en gång. Om någon predikar evangelium för er i strid med dem vi redan har tagit emot, så skall han vara under förbannelse. En dubbel förbannelse som uttalas av Paulus i Nya testamentet. Och vad handlade det om? Att inte vara i Kristi nåd. Det är vad det hela handlar om. Och om vi går fram i Galaterbrevet, så står det i 3:e kapitlet. Och jag vill läsa ifrån vers nummer 8. Då står det så här: då skrifterna förutsåg att Gud skulle förklara hedningarna rättfärdiga av tro. Och då får man ju sträcka fram mikrofonen till er åhörare. Hur är det med eran tro? Och så fort man ställer den där frågan, hur är det med eran tro? Då vänder sig blickarna inåt så här i kavajen. Och så säger man så här: ja, men min tro är det nog inte så bra. Men frågan är egentligen, hur är det med din tro på Jesus Kristus? Tror du på Jesus Kristus? Och då hoppas jag att svaret blir ja. Jag tror på Jesus Kristus. Och genom att vi tror på Jesus Kristus så är vi rättfärdigförklarade. Och här står det i skriften då att skriften förutsåg att Gud skulle förklara hedningarna rättfärdiga av tro. Och så står det så här: förkunnade han det förväg, det glada budskapet för Abraham, i dig skall alla folk bli välsignade. Och så står det i vers nummer 8: alltså blir det som tror välsignade tillsammans med Abraham som trodde. Och då måste man ju ställa sig frågan: vad trodde Abraham på? Vad trodde Abraham på? Och ni har väl sjungit det många gånger, och ni har säkert citerat bibelordet där Herren ber Abraham att han ska räkna stjärnorna, så ska hans tro förökas. Har ni testat att räkna stjärnorna? Har eran tro förökats? Om man förlänger tanken så kan man tänka på att universum är så stort och att det är skapat av Gud. Men var det som gjorde att Abraham blev förklarad rättfärdig och blev välsignad? Låt mig då säga så här: när du bläddrar i din dagstidning, och jag tror det är framåt slutet på dagstidningen, så kommer någonting som heter horoskop. Och jag hoppas att ni inte läser de där horoskoperna, men jag antar att ni har sett dem.
Och då låt mig då ställa frågan så här. Vi vet ju att vi kan väl kalla det för häxkonst, det där med horoskop. Och det handlar om stjärnbilderna som är satta på himlavalvet. Låt mig då ställa frågan så här. Skulle djävulen själv ha kunnat skapat och hittat på detta? Nej, så är det ju givetvis inte, utan skapelsen är av Gud given och skapelsen är till för att upphöja hans son Jesus Kristus. Med andra ord så talar bilderna som är satta på himlavalvet om Jesus Kristus, om segraren, om lejonet från Judas stam. Och det var det Abraham fick lära sig av Gud. Och därför så sa Gud till honom: skåda på himlen, räkna stjärnkonstellationerna som visar på segern i min enfödde son Jesus Kristus, så ska din tro förökas. Och Abraham räknade som rättfärdig, för han trodde på Jesus Kristus. Och han blev välsignad. Och så förutses vi bli välsignade på samma sätt. Skillnaden är så här nämligen, mina vänner. Abraham levde 400 år innan lagen gavs. Så lagen är en parentes emellan Abraham och församlingen. Och därför så säger Bibeln så tydligt att på samma sätt som det var för Abraham, så är det för oss. Vi behöver inte hålla oss till lagen, vi behöver allenast tro på Jesus Kristus, Guds son. Skillnaden mellan Abraham och församlingen är att vi har facit. Vi har genom det nya testamentet och de vittnesbörd som har givits av människorna som såg honom fått bilden beskriven för oss vad han gjorde när han var här och gick på våran jord. Halleluja! Och låt mig då fortsätta att läsa i Galaterbrevets tredje kapitel, ifrån vers nummer 9. Alltså blir de som tror välsignade tillsammans med Abraham som trodde. Och så står det i vers nummer 10. Men alla som håller sig till laggärningar är under förbannelse. Två tydliga bilder. Tro som Abraham och du blir rättfärdig förklarad och välsignad. Eller, som det står, hålla sig till laggärningar och vara under förbannelse. Och låt mig nu verkligen understryka då. Det står inte att bryta lagen och vara under förbannelse. Utan hålla sig till laggärningar så hamnar man under förbannelsen. Och vad är det då att hålla sig till laggärningar? Jo, att hålla sig till laggärningar, det är att tro att om jag gör det här, då ska Gud välsigna mig. På grund av den gärning jag gör, så kommer Gud att svara på min bön, eller Gud kommer att göra detta i mitt liv för att jag gör detta. Det är en gärningslära. Och budskapet är att om du håller dig, eller om jag håller mig till laggärningar, så hamnar vi under förbannelsen. Och vi ska bege oss till femte Mosebok, det 28 kapitlet. Och när vi nu beger oss där, så håll då kvar fingrarna i Galaterbrevet. Och innan jag börjar läsa ur femte Mosebok, det 28 kapitlet, så ska jag läsa den 13 versen i Galaterbrevets tredje kapitel. Och jag läser den första delen av den 13 versen. Där står det så här: Kristus friköpte oss ifrån lagens förbannelse. Ska vi ta det en gång till? Kristus friköpte oss ifrån lagens förbannelse. Kom ihåg detta nu. Kristus friköpte oss ifrån lagens förbannelse. Och så kommer vi till femte Mosebok, det 28 kapitlet. Och hela 28 kapitlet handlar om välsignelse och om förbannelse. Och då är det så att det är 14 versar som täcker välsignelsen och 54 versar som täcker förbannelsen. Och så ställer sig den gode kristne frågan: varför har Gud gjort så? Och låt mig då säga så här, min vän. Det är enkelt för oss att förstå välsignelsen. Och någonstans har det smugits in ibland oss att vi tror att det Gud kallar för förbannelse, som jag snart ska läsa om, det tror vi är välsignelser.
Och jag är övertygad om att Gud har skrivit ner dessa förbannelser för att vi ska veta att det är en förbannelse. Och ni kommer ihåg vad jag läste i Galaterbrevets 3:13. Jesus Kristus har friköpt oss ifrån lagens förbannelse. Med andra ord, när jag läser de här verserna nu, så är det seger i varje vers. För Jesus har friköpt oss ifrån det jag nu ska läsa. Med andra ord, när jag läser detta så kan vi säga att Jesus Kristus har friköpt mig ifrån detta. Men det är viktigt att veta vad som är välsignelse och vad som är förbannelse. Och då ska vi börja med att läsa i andra versen i 5 Mosebok 28:e. Och då står det så här: alla dessa välsignelser ska komma över dig och nå fram till dig när du lyssnar till Herren din Guds röst. Och så här står det i 1917 års översättning ungefär: alla dessa välsignelser ska komma över dig och träffa dig när du lyssnar till Herren din Guds röst. Tänk att bli träffad av Guds nåd. Man kan nästan se bilden att Herren kastar ner välsignelserna ifrån himlen och de kommer och de träffar oss. Vet ni vad det står i den engelska översättningen? I den engelska översättningen så står det att välsignelserna ska komma och de ska köra om dig, står det. Halleluja! Med andra ord, budskapet ifrån himlen är att det kommer en flod ifrån himlen med välsignelser. Och nu säger jag så här, för församlingen så gäller det hela kapitel 28. Om vi läser de 54 sista verserna ur skenet att Jesus Kristus har friköpt oss ifrån lagens förbannelse. I vers nummer 3 så står det så här: välsignad ska du vara i staden och välsignad ute på marken. Halleluja! Det beror inte på om vi sitter i en lägenhet i staden eller om vi bor i en stuga ute i djupaste skogen. Guds välsignelse är över oss. För Jesus Kristus, Guds sons ande, bor i dig och mig. Och vi har fått del av hans frid. Halleluja! Och så står det i vers nummer 4 så här: välsignad ska ditt moderlivs frukt vara. Är det någon som kan säga amen till det? Finns det någon som har barn och barnbarn här inne? Har ni hört när läkarna säger barnet är inte riktigt friskt? Har ni hört när lärarna säger barnet hänger inte riktigt med i skolan? Då ska man hålla upp Guds ord och så ska man säga så här: mitt barn är välsignat i Jesu Kristi Nazarens namn. Halleluja! Halleluja! Vi ska inte lyssna på vad mänskliga röster säger när Guds ord säger någonting annat. Välsignat ska ditt moderlivs frukt vara, och det gäller för dig och det gäller för dina barn och barnbarn. Halleluja! Halleluja! Vi ska fortsätta att läsa och nu kommer vi tyvärr över då. Vi ska ta några välsignelser till, vers 12-13. Och där står det så här: Herren ska öppna för dig sitt rike, förrådshus i himlen, för att ge regn i rätt tid och ge rätt tid åt ditt land och välsigna alla dina händers verk. Och du ska ge lån åt många hedna folk och själv ska du inte låna av någon. Herren ska göra dig till huvud och inte till svans. Du ska endast vara över och aldrig vara under. Halleluja! Och låt mig då säga så här: det här är inte högmod jag talar om. Jag talar om att den helige ande är given till dig och mig som gåva. När du och jag går in i en inrättning, i en affär, i ett varuhus eller på en arbetsplats, så kommer vi dit med den levande Gudens ande, för den bor i oss. Det beror inte på dig och mig, utan det beror på att Jesus har gett den helige ande till gåva till dig och mig. Med andra ord, när vi vandrar in så känner människorna nardusdoften ifrån himlen. Halleluja! Men det är klart, om djävulen har suttit på vår axel och viskat att du är ingenting en värd, och vi känner inte kraften ifrån himlen, det är klart att glansen falnar. Men de kommer lika fullt att känna av kraften ifrån himlen. Om vi däremot går in i en affär fylld av Guds ord, så kommer det stråla så pass av strålglansen av den helige ande, så att till och med någon människa ställer en fråga
som gör att samtalet öppnas och vi får vittna om Jesus Kristus. Halleluja! Halleluja! Vi går vidare och tittar på förbannelserna. Och låt mig då börja med sjukdomarna. Och kom ihåg vad som stod i Galaterbrevet 3 och 13. I vers nummer 22 så står det så här: Herren skall slå dig med tärande sjukdom, feber och hetta, med brand och svärd, med sot och rost, och det skall följa dig till dess du förgås. Med andra ord, om du får feber, tärande sjukdom, hetta och brand och håller på att förgås, håll dig upp Guds ord och säg: Jesus Kristus, Guds son, har friköpt mig ifrån denna förbannelse. Halleluja! Och bara ett sånt där sidotillägg. Den där tärande sjukdomen som talas om här, i grundtexten så står det tuberkulos. Och då är det någon som säger: men jag har inte tuberkulos. Vi fortsätter och läser. Vi hoppar till vers nummer 59. Där står det så här: Då skall Herren sända mycket svåra plågor över dig och dina efterkommande, stora och långvariga plågor, elakartade och långvariga sjukdomar. Med andra ord så säger Herren så här, att om ni bär på någon kronisk sjukdom, så har Jesus Kristus tagit lagens förbannelse på Golgata kors. Halleluja! Ja, men jag har ingen långvarig sjukdom, säger du. Och så kanske någon säger: den sjukdomen jag har, det är ingen som har hittat namnet på. Eller den jag känner, min nära vän. Låt oss läsa vidare i vers nummer 61. Och många andra sjukdomar och plågor som inte är nedskrivna i denna lagbok ska Herren låta komma över dig till dess att du går under. Och så kommer vi ihåg vad som stod i Galaterbrevet 3 och 13. Att Jesus Kristus har friköpt oss ifrån lagens förbannelse. Halleluja! Med andra ord så kan man välja att läsa de här verserna i skräck. Eller så kan man läsa dem i ljuset av den helige ande och bli välsignad. Halleluja! Och hålla upp bibelverserna och säga att Jesus har tagit förbannelsen på sig. Halleluja! Hur är det då med våra familjer? Vad säger Guds ord om familjerna? Vi kan väl läsa vad som står i vers nummer 30. Där står det så här: Du ska trolova dig med en kvinna, men en annan man ska ligga med henne. Med andra ord är otrohet en förbannelse som Jesus Kristus har friköpt oss ifrån. Halleluja! Med andra ord, om man går in i ett äktenskap med Guds välsignelser, så kommer Herren Jesus Kristus att beskydda dessa människor ifrån otrohet. Halleluja! Vilken välsignelse det finns i Guds ord. Ska vi se vad som står i vers nummer 41? Och det här har jag ju läst förut, och det här gäller i församlingen. Där står det så här: Söner och döttrar ska du föda, men du ska inte få behålla dem, för de måste gå i fångenskap. Och vilken fångenskap talas det här om? Allting som gör att de inte sitter här i bänkraderna idag, eller i någon annan församling och deltar i Guds församling. Med andra ord så ska vi hålla upp vers nummer 41 inför Guds ansikte och säga att Jesus Kristus har friköpt min familj ifrån denna förbannelse när han dog på Golgata kors. Löftet som är givet i Apostlagärningarna 16 och 31 gäller. Tro på Herren Jesus, så ska du och hela ditt hus bli frälst. Halleluja! Vilken seger Jesus har vunnit. Han har tagit förbannelsen av lagen på sig och naglat den fast på Golgata kors. Halleluja! Och om vi fortsätter att titta i slutet nu av alla de här förbannelserna, så står det så här i vers nummer 65. Bland de folken skall du inte få någon ro eller någon vila för din fot. Herren skall där ge dig ett bävande hjärta och förtvinande ögon och ett ångestfyllt hjärta. Vet ni vad det här heter på modernt svenskt språk? Det heter stress. Om man lyssnar till vad världen säger om stress, vet ni vad världen säger då?
Då säger världen så här: det är bra med stress. Men det får inte bli för mycket. Det kommer föreläsare till arbetsplatserna och så säger de så här: det är bra med stress, för då höjs adrenalinet och vakenheten i kroppen och man har bättre fokus. Vems röst är det som talar? Det är djävulens röst som talar. Han vill tala till människor att det är ingen fara med den där stressen. Och sen kommer stressen och djävulen, han trycker på så att människorna åker ner i skoskafterna. Och Guds ord säger: det är en förbannelse. Tänk att få mottaga Jesu Kristi frid. Tänk att få läsa Guds ord och ordet öppnar sig och man får möta dagen i kraft av den levande son, levande Guds sons kraft. Halleluja! Tänk att få gå i förutbredda gärningar, inte av egen kraft och vilja, utan i Jesu underbara kraft. Halleluja! Vi ska läsa de sista verserna också i kapitlet, vers 68 och framåt. Där står det så här: och Herren ska föra dig tillbaka till Egypten på skepp. På den väg om vilken jag sade till dig, du skall inte se den mer. Där skall ni bjudas ut till slavar, till salu som slavar och slavinnor åt era fiender. Men ingen skall vilja köpa er. Ser ni, kan ni se den där bilden framför er? Och då vill jag säga så här, att bilden som Bibeln ger oss är inte den bild vi brukar se på TV om slavar. Utan på biblisk tid, på den här tiden, så ställde slavarna ut spritt språngande nakna. För att köparna skulle kunna se om de var några fel eller brister på dem. Där står vi som är under förbannelse, spritt språngande naknen, och ingen vill köpa oss. Vad säger Galaterbrevets tredje kapitel och vers nummer 13 och 14? Kristus friköpte oss från lagens förbannelse. Och så står det i vers nummer 14: vi friköptes för att den välsignelse Abraham har fått skulle Jesus Kristus komma till hedningarna, och för att vi genom tron skulle få den utlovade anden. Halleluja! Med andra ord, när ingen ville se oss eller ta emot oss, då kom Jesus och säger: jag betalar priset. Jag betalar priset i fullo. Halleluja! Och när vi tänker på Jesus Kristus, när han dog för oss, så tänker vi ofta på blodet. Vi tänker på blodets renande kraft över våra liv och hur våra synder har sköljts bort. Halleluja! Och hur vi står rena och oförvitliga i vit helig klädnad inför den levande Guden. Låt mig då ställa en fråga så här: Jesus bar alla våra synder på sig. Vad är det gamla testamentliga straffet för en syndig människa? Var det inte så att man tog en människa som bröt emot Guds lag och födde dem utanför staden, och så skulle de stenas till döds? Är det inte det vi läser när vi läser gamla testamentet? Varför hängdes då Jesus Kristus upp på ett kors? Han kunde väl ha blivit stenad till döds och utgjutit sitt blod för dig och mig. Låt mig läsa Galaterbrevets 13:e vers i det tredje kapitlet fullt ut. Kristus friköpte oss från lagens förbannelse när han blev en förbannelse i vårt ställe. Det står skrivet: förbannad är var och en som är upphängd på trä. Halleluja! Långt, långt innan människan ens hade hittat på tortyrredskapet, dödsredskapet, korset, så uttalar Guds ord att den som hängs upp på trä ska vara en förbannelse. När psalmisten skriver om de genomstungna händerna och fötterna, så hade fortfarande inte dödsredskapet, korset, uppfunnits. Men Bibelns ord har i förväg skrivit ner vad som skulle hända med Guds son. Jesus kom inte bara för att rena oss ifrån synd, utan kom också för att lagens förbannelse skulle tagas bort ifrån dig och mig. För att du och jag skulle få vara under Guds sons välsignelse. Halleluja! Halleluja! Förstår ni välsignelsen som ligger i frälsningen? Och Paulus, han vill göra det här klart för galaterna.
Och därför så skriver han i vers 11 och 12, som jag ännu inte har läst för er. I vers nummer 11 så skriver han så här: att ingen förklaras rättfärdig inför Gud genom laggärningar, det är uppenbart. Och tydligen var det på den tiden. Jag är inte så säker på att det är så idag. Och så står det så här: eftersom att den rättfärdige ska leva av tro. Och så fortsätter han i vers nummer 12: men lagen säger inte av tro, utan den som håller dessa bud ska leva genom dem. Det finns två val, vänner: att leva av tro eller att leva genom laggärningar. Och genom att göra laggärningarna så ska det ge liv då från lagen. Och jag hoppas att ni har förstått det nu, att om man vänder sig till lagen eller ens tänker att ta sig till laggärningar, så ger det förbannelse. Men att vara i Guds nåd betyder att vi ska leva av tro. Hur lever man av tro? Har ni tänkt på det? Hur lever vi av tro? Någon gång så har jag stött på, får man säga så här i kristna sammanhang, stöddiga karismatiska kristna. Och så säger de så här: ska vi mäta vem som har störst tro? Låt oss gå utanför och se vem som kan kasta sten eller träd i vattnet. Har ni hört det någon gång? Jag har mött det ett antal gånger och jag blir förvånad varje gång. Våran tro skulle alltså mätas i våran förmåga att kunna kasta sten eller träd i sjön. Har vi den förmågan? Nej. Finns det någon annan som har den förmågan? Ja, Jesus Kristus har den. Och det är så Guds ord talar till den. Och innan jag går vidare i den här frågan att leva av tro, låt mig ställa frågan så här: vad gjorde Jesus när han gick här på jorden? Hur bemötte han människor? Kom de inte till honom och så ställde han frågan: vad vill du att jag ska göra för dig? Och så uttryckte de sitt behov. Och då brukade Jesus ställa en motfråga: tror du att jag kan göra det? Och så svarade de ofta: ja. Och då står det så här bland annat: det kom två blinda män till Jesus. Och Jesus frågar dem: tror ni att jag kan göra detta? Med andra ord, göra att deras ögon öppnades. Och de svarade ja. Då står det så här: då rörde han vid deras ögon och sa: det som ni tror ska det ske med er. Kommer ni ihåg den där kvinnan som hade en sjuk dotter, som inte ens var israelitiska, som kommer till Jesus och ber att Jesus ska hela hennes dotter? Jesus svarar henne så här: din tro är stor, det ska bli som du vill. Halleluja! Låt mig ställa frågan så här: tror ni att de här människorna levde efter lagen? Tror ni att dessa människor var felfria och perfekta? Nej. Med andra ord så behöver man inte vara felfri. Man behöver inte vara perfekt. Man behöver inte följa lagen. Man behöver bara tro att Jesus kan göra det. Och om man tror att Jesus kan göra det, då säger Jesus: efter din tro ska det ske. Eller efter din vilja ska det ske. Eller så som du vill ska det ske. Halleluja! Och det här genomskådade, får man säga så, detta genomskådade lärjungarna. Och nu ska vi gå till Lukas evangeliets 17 kapitel. Lärjungarna så att tron var något som var viktigt. Och då står det i Lukas evangeliets 17 kapitel så här, ifrån vers nummer 5: då sade apostlarna till Herren: ge oss mera tro. Vill ni veta hur man får mera tro? Då svarar Jesus så här: om ni har tro som ett senapskorn, så ska ni kunna säga till det här mullbärsfikonträdet: dra upp dig med rötterna och sätt ner dig i havet, och det ska lyda er.
Och det är det här som jag kallar de här stöddiga, karismatiska kristna. Det är det här bibelordet de använder. Om ni har tro som ett senapskorn, så ska ni kunna säga till det här mullbärsfikonträdet: dra dig upp med rötter och sätt ner dig i havet. Men det de inte har förstått, det är att det handlar inte om din och min tro. Det går inte att mäta din och min tro. Det handlar om våran tro på Jesus Kristus. Och vad säger Jesus egentligen? Vi vet väl det att i Lukas evangeliets 13:e kapitel så har Jesus en liknelse. Och i Lukas evangeliets 13:e kapitel och vers nummer 18 så säger han så här: vad är Guds rike likt? Vad ska jag jämföra det med? Och så säger Jesus: det är likt ett senapskorn som en man tar och lägger i sin trädgård. Det växer upp och blir ett träd, och himmelens fåglar bygger bo ibland grenarna. Och när lärjungarna frågar: vad ska vi göra? Ge oss mera tro. Då säger Jesus: om ni har tro som ett senapskorn, så ska ni kunna säga till det här mullbärsfikonträdet. Vad säger Jesus egentligen? Den lilla uns av tro som du och jag har, lägg det i jorden. Vad är jorden för något? Jorden är en bild på Guds ord. Vem är det som ger växten till jorden, eller till fröet som ligger i jorden? Det är Gud. Kan du och jag gå ut dagen efter som vi har lagt ner senapskornet och titta om det växer? Är det så det funkar? Nej, man lägger väl senapskot i jorden och förväntar sig att det ska växa. Man förväntar sig att solen ska lysa, och vi förväntar oss att vattnet ska regna, och solen och vattnet ges av Gud. Vad är budskapet Jesus ger till dig och mig? Att vi ska ha tro på honom och låta honom fullborda verket. Så ska vi få se det där lilla kornet förvandlas till ett senapsträd så stort så att ingen av de andra örterna kan jämföra sig. Det blir det största trädet, så stort att himmelens fåglar kan bygga bo. Det är en bild på att mänskligheten kan se våran tro. Halleluja! Om du har tro som ett senapskorn, lägg det då i jorden. Om du ser att din familj är splittrad, och du ser i 5 Mosebok 28 kapitlet och vers nummer 41 att det är en förbannelse som Jesus har friköpt oss ifrån, tro då att han ska fullborda verket. Och vi var väl överens om att vi skulle inte hålla oss till laggärningar. Vi skulle hålla oss i Kristi nåd. Verket är Jesus Kristus. Det tillhör honom. Vi ska inte ta ifrån honom äran. Han ska fullborda verket. Hans namn ska upphöjas. Hans namn ska ge ära för verket som han ska fullborda. Halleluja! Halleluja! Men vi får inte glömma bort att vi är hustrur till Jesus Kristus, ämnade att bära god frukt åt Gud. Det betyder alltså, vänner, att vi har ett liv som vi ska leva. Men det livet ska vi leva av vad då? Av tro. Vi ska plantera senapskorn efter senapskorn. Och det Jesus säger är att när vi ser trädet komma upp, så kommer våran tro att förökas. Och budskapet som jag ger till er här ikväll är: plantera ditt senapskorn. Pröva din tro, om jag får uttrycka det på det sättet. Med andra ord, löftet som är givet i Guds ord, förbannelsen som är tagen på Jesus Kristus och alla andra löften som du kan hitta i Guds ord. Plantera senapskornet. Halleluja! Så ska Herren utföra verket, och han ska du ge äran, och honom ska du prisa, och honom ska du lova. Halleluja! Halleluja! Och vi ska snart gå ut i en ny vecka. Och låt mig då säga så här: vad ska vi göra imorgon bitti när vi vaknar? Ska vi inte slå upp våra ögon, och så känner vi hur den heliga ande ropar inom oss: frälst av nåd. Halleluja!
Och så dröjer det inte så länge, så kommer djävulen. Och så säger han: vem är du? Vad ska du svara då? Då ska du svara så här: jag är den som Jesus friköpte. Halleluja! Halleluja! Det finns en som har betalat priset. Det finns en som är villig att utföra verket. Det finns en som är villig att uppfylla dina önskningar, om du tror på honom. Och därför så säger Guds ord att vi ska leva av tro. Vi ska alltså leva i förväntan av vad Jesus vill göra. Amen. Amen.